De här två rackarna, de kan man fiska egentligen precis hur som helst. De är bulletproof direkt ur boxen. De är gjorda för att fiska statiskt. Kasta ut dem, veva in dem med lite vevstopp. Den lilla modellen kommer med bara en krok och den stora med två krokar. Men funktionen är densamma. Den lilla har lite yvigare gång medan den större modellen går väldigt, väldigt statiskt med ett kort kroppsvikt. Och här har jag även satt på en av Berkleys härliga små tungstensvikter för att få ner den lite mer. Det som är det fina med båda de här betena är att du kan använda dem på precis vilken typ av utrustning som helst. Det här är min absoluta favoritmetod att fiska det här betet. Lång kast. Och sen bara veva in det statiskt. Man kan självklart släppa det precis när man kastar ut det för att veva ner det lite grann. Men sen kör jag bara så här. Sakta, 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 sakta. Med några vevstoppar. Och det är supereffektivt. Fördelen med ett tailbete det är att gäddan får en lång presentation på betet. Vilket gör att om den följer efter och tvekar lite grann så ger den en ny chans. Medan exempelvis en wobbler eller en jerkbait, det fiskar ofta hem lite snabbare. Och även ett gummibete. Men ett tailbete, små, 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 små vevtag. Svansen fladdrar fint. Gäddan kan inte motstå det. Det andra sättet som man kan fiska de här på. Det är med en metod som jag kallar för stop and go. Samma typ av metod som man ofta gör med exempelvis wobblers eller makubrid kan man göra det på. Vissa jerkbaits och så vidare. Vevar in betet lite raxt. Sen drar du spöet mot dig och så vevar du upp slacklinan. Dra mot dig, veva upp slacklinan. Vad det gör är att betet får en upp- och nedgång när det simmar i vattnet. Då får du en lite annorlunda presentation och kan provocera fisken mer. Man kan säga att det är motsatsen till en jerkbait. En jerkbait går ju sida sida. Medan när du gör så här med tailbete så går det upp och ner. De här metoderna, de ger fisk. Åh jävlar vilket upp! Och den där rackan, den här fisken, den togs på bara sakta, sakta inledning. Woohoo! Så effektivt är det med tailbete.